شما نیز بگذرد. ای تیغتان چو نیزه برای ستم دراز، این تیزی سنان شما نیز بگذرد. Avskaffande av dödsstraff är ett viktigt krav från det iranska folket. Vi uppmanar alla att uppmärksamma den fruktansvärda situationen för folkets rättigheter i Iran samt agera för att öka det globala trycket på den islamiska regimen med krav på att stoppa alla avrättningar följd av en omedelbar frigivning av samtliga politiska fångar i regimens fängelse. Den islamiska regimen i Iran begår brott mot mänskligheten och den måste ställas till svars. Även en avrättning är en för mycket. Verkställigheten av dessa avrättningar måste stoppas och dödsstraffet avskaffas. Iran har den näst högsta verkställigheten i världen. Det säger allt. Den internationella inblandning och det internationella trycket har kunnat rädda livet på hundratals fångar och har även riktat ett slag mot regimens ansträngningar att i tysthet avrätta politiska fångar. Detta tryck måste fortsätta. Detta var en del av utlåtandet från den internationella kommittén mot avrättningar som jag läste för er. Vi har fått in utlåtande från Amnesty International och jag har tagit bara en liten del av det med tanke på att det är en lång utlåtande, men jag läser en liten del av det. Den 26 oktober avrättades 16 personer. Avrättningarna sades vara en hämnd för fredagens attack där 14 gränsvakter dödade staden Saravan nära gränsen till Pakistan. Enligt åklagare har männen som avrättades dömts till döden flera år tidigare. Att avrätta fångar som hämnd för en attack de uppenbarligen inte varit inblandade i bryter mot den mest grundläggande rättsprincipen att man inte ska straffas för ett brott som man inte begått. Irans nya regering har fått beröm av världen för de begränsade framsteg som görs, bland annat frigivningen av några samhällsfångar, men det ökade antalet avrättningar är ett skrämmande exempel på att människorättsövergreppen fortsätter i Iran. Avrättningar måste stoppas. Amnesty International i Stockholm, i Sverige. Ned med islamiska terrorregimen i Iran! Ned med islamiska terrorregimen i Iran! Länge leve frihet, länge leve jämlikhet! Länge leve frihet, länge leve jämlikhet! Ned med islamiska terrorregimen i Iran!